God jul. Så här inför julen så kan jag tänka mig att det är många som förväntar sig en 3D-skrivare antingen till jul som julklapp hem eller till skolan. Och visst är det roligt med en 3D-skrivare. Man kan ladda ner en massa grejer från Thingiverse. Men ännu bättre vore det att klara av att göra föremål själv. Nu finns det ett gratis program, Blender, som man kan skapa ett som annat med. Det är inte världens lättaste program att komma igång med. Och jag har själv kämpat med en hel del. Och just därför så tänkte jag att det vore på sin plats att göra en del korta guider för att komma förbi de här första och värsta hindren. Du kan börja med att ladda ner Blender-programmet. Det finns på blender.org och här finns de alla versioner. Och du kan bekanta dig och de här guiderna som hittas bakom de här luckorna är 2-3 minuter långa. Och utöver det så är det nog bra att du googlar, söker på YouTube efter Blender tutorials. För det finns en massa av dem. Men det som jag tycker saknar är sådana här riktigt enklaste korta som du behöver för att överhuvudtaget komma igång. Ladda ner programmet, sätt igång och så önskar jag dig en god jul.